Runt om i landet finns tusentals travamatörer som ägnar sin fritid åt sina fyrbenta vänner. Vardagsträning i ur och skug, den dagliga skötseln och så drömmen om framgång, vinst på hemmabanan i dagens dubbel V75. Ja, för många så blir det bara en dröm, men för några så blir drömmen verklighet. Som för amatören Håkan Forselius och hans häst Brandy Peter, favoriter i dagens dubbels andra avdelning. Vi återkommer till Håkan och hans häst Brandy Peter så småningom. Ni är välkomna till Bergsåkers travbana och vi kommer mitt in i det första V5-loppet där ni ser vinnaren nummer 4 Senator Boy och Håkan Skoglund komma först till mållinjen. Oddset 20 och 27. Nummer 1, favoriten, var 2 i det här loppet, Primus Viking, och strukna nummer 10 och 13. Så dyker kallblodshästarna upp på V5 och det blir en duell mellan innerspårets nummer 6 Bara Fatt och utvändige 4 Skarp Sabin. På väg in mot mål, det är stenhårt, men då tar innerspårets nummer 6 till galoppen och det blir seger för nummer 4 Skarp Sabin och Åke Svanstedt. Vinnaroddset 3,38. 11-årige hedershästen Lass Elegant tappade Voilocken nummerlappen när han stack ifrån sina konkurrenter i V5s tredje avdelning. Nummer 6 stod det på den och oddset 1,96. Struken i loppet nummer 7. V5-värdet är 1034 kronor när det är klart för start i V5s fjärde avdelning och det är också dagens dubbels första. Det är ett sprinterlopp, 1640 meter fartfyllt, och vi har 4 hästar som är strukna, nummer 2, 4, 6 och nummer 15. Favoriten heter Debet Sonett och har nummer 7. Galopp såg vi på femman Diamant Alloy, men favoriten Debet Sonett och körande Åke Johansson klarade av starten alldeles utmärkt och sitter i ledning. Vi hade en återkallad start före den här och då galopperade faktiskt favoriten, så det var ju tur att det blev ett nytt startförsök. Nummer 9 Caprice Free kryper ner bakom ledaren och galopperar på innerspår, det gör nummer 3 Rosina Garbo. Debet Sonett i ledning upp mot första 500. 500 meter som inleds i underkant av 1,20. Den här hästen, Debet Sonett, har hunnit med 3 starter i år. Vunnit 2 av dem, har alltså kanonform och en kanonposition. Det är nummer 13, Rubina FC, som från 20 meters tillägg har tagit sig upp utvändigt till ledaren. Christer Nylander sitter i vagnen. Det där är en 6-åtsare som alltså har kommit fint fram i loppet. Bakom de 2 främsta hittar vi nummer 9 Caprice Free och Åke Svanstedt. Varvet går på 1,19. Händer ingenting än så länge i fältet, utan det är favoriten Debet Sonett, Åke Johansson, som leder. Åke manar på sin häst och så rycker han örontussarna då när de har 400 meter kvar till mål. De är i den sista svängen. Kommer attack bakifrån, ni ser en häst med ett blått täcke ut i tredje spår. Det är nummer 14, Ann-Sofie Bolan och Leif Vitas. Men de har ju ganska långt fram. Och när de här svänger in på upploppet så är det Debet Sonett som har travat på i ledning hela tiden. Men Åke Johansson får hålla igång henne, jobba på henne. Det är lite tungsprunget innerspåret. Nummer 9, Caprice Free, attackerar. Och längre ut kommer då nummer 14, Ann-Sofie Bolan. Och ändå längre ut nummer 8, Corinne Ås och Per-Åke Holmsten som överraskande vinner det här loppet. Nummer 8, Corinne Ås. Ja, en överraskningsvinst bäddar för fina pengar på dagens dubbel. Vinner nummer 6 Brandy Peter den andra avdelningen så får ni 2406 kronor tillbaks på en satsad 10. Så här ser han ut, Håkan Forselius, 47-årig åkare från Sundsvall, som var med när Brandy Peter föddes. Ja, det stämmer ganska bra. Jag kom precis när han var på väg ut. Och sen har du tränat honom själv hela tiden? Ja, det har jag gjort, ja. Hurdan är hästen? Ja, det är en jättekäck häst och klok och fin. Han är lite jobbig kanske så där på gång att hålla på med. Han är lite ursig, men annars är han jätteklok och snäll. Så han vill nog inget ont. Och sen väljer du också att köra själv i lopp. Du överlåter inte åt de professionella att göra det. Nej, inte hittills när det fungerar så bra allting mellan han och mig, så att då fortsätter vi själv. När den dagen kommer så kanske jag överlåter det till en proffstränare.
Hur många lopp har du vunnit totalt genom åren? Jag är väl uppe i en 50-60 lopp. Här kommer då startbilen med hästarna i dagens dubbels andra avdelning. Och där mitt i fältet så ser ni nummer 6, Brandy Peter och Håkan Forselius. Håkan som har en vit dress och en blå hjälm. Och hästen är ju ingen startraket, så han hamnar näst sist i fältet. Spelfavorit står i 3,40. Ja, snabbast ut från start, det var nummer 3, Sharp Luck och Anders Wallin. En mycket osäker häst, men de gångerna han går, då är han oerhört kapabel. Upp utvändigt kommer nummer 5, Smoking Govan och Robert Berg, en nybliven V75-mästare. Och bakom ledaren hittar vi loppets andra hans favorit, nummer 1, Ted Joe. Man öppnar efter 1,14 med startbilens hjälp första halvvarvet. Återstår då precis ett varv och VFN-värdet, det har ju skjutit rejält i höjden. 27 197 kronor, ni kan hoppas på mycket pengar. Och nu sätter han igång att attackera bakifrån. Det brukar han få göra, den här starka, rejäle hästen Brandy Peter nummer 6 och Håkan Forselius. Han har vunnit i hälften av de lopp han har varit ute i. Bland annat har det då blivit V75-seger. Fick han lite svar där och tappade lite position och mark och får ta om det hela. Så att det kan bli lite besvärligt det här, för han har ju långt fram nu när de har knappt 500 meter kvar till mål. Ja, då är det en ny attack där. Nu är han ute i fjärde spår och ni ser att han går hiskligt fort den där hästen. Men det är ju långt fram. Varvet gick efter 1,15. Blir det tredje spår genom sista svängen och han tuggar på, men det är Sharp Luck allt jämt där fram i ledning. Det är Smoking Govan som har gått utvändigt. Bakom ledaren sitter Åke Svanstedt med nummer 1 Ted Joe, en häst som har massor med krafter kvar. Och så kommer han då via tredje spår efter en dryg långspurt, nummer 6 Brandy Peter. Och nu går det lite trögt för honom, men han tar ju meter för meter. Fortfarande är det nummer 3 Sharp Luck där på innerspåret. Nummer 3 Sharp Luck, och han når inte fram, men han blir 2. Nummer 6 Brandy Peter, men seger alltså till hela vägen ledande nummer 3 Sharp Luck och Anders Wallin. Ett fint odds på dubben ikväll, 483,47, och fina pengar på V5, 46 462 kronor. Sörkörarna gästade Bergsåker ikväll på sin väg till Stockholm i förfädernas spår. Vi åker till Sörkörarnas hemstad Örnsköldsvik och Solängets travbana. Därifrån ser ni dagens dubbel imorgon. På återseende.